Får vi tacka att enskiftet är tillräckligt mycket? Nej, vi gör det igen. Tack! Ja, det kan man använda. Tusen tack! För det här sådana stället som finnas, det är så jävla fantastiskt. Jag brister på sådana ställen i Göteborg just nu och det är så jävla fint att komma hit. Och ni kämpar så jävla mycket. Det är så bäst av allt. Tack!